Centerpartiet avslutade idag sin stämma i Karlstad, hårt pressat av låga opinionssiffror. Och nu är dessutom i stort sett alla partier på jakt efter deras kärnväljare, människor på landsbygden. Till och med Stefan Löfven har gett sig ut på en bondgård för att kampanja. Och så här såg det ut i förra veckan då S-ledaren besökte en gård i Ekerö utanför Stockholm. För oss socialdemokrater så innebär det här att vi ska ha jobb i nord och i syd, i väst och i öst. Och vi ska ha det i städer, tätorter och på landsbygd. För oss är det oerhört viktigt. Den här regeringen pratade om att vi skulle ha en ökning av antalet jobb på landsbygden med 20 000. Facit hittills är minus 15 000. Då har vi fått nya gäster här i studion. Det är Annie Lööf, partiledare för Centerpartiet. Välkommen. Tack så mycket. Och det är Anna-Karin Zetterberg som är regionalpolitisk talesperson för Socialdemokraterna. Jajamän. Du är också välkommen. Tack, tack. Landsbygdens röster har alltså traditionellt sett tillhört Vänsterpartiet. Är det här på väg att ändras nu? Traditionellt sett tillhört Vänsterpartiet. Centerpartiet. om vi säger så här, vi har alltid haft samma fokus i Socialdemokraterna. Det är jobb, utbildning, välfärd i hela Sverige. Och det har ju vi också haft många röster även på landsbygden. Men minst 1 miljon svenskar bor på landsbygden. Det här är ju ingen obetydlig väljargrupp. Vad säger du om att de flesta partier nu är på jakt och lockar dina röster? Jag är jätteglad över att landsbygdsfrågan har lyfts, så att vår profilfråga faktiskt nu får plats i de nationella medierna och debatteras. Vi har ju varit landsbygdens röst i över 100 år, och därför välkomnar jag att fler kliver upp på banan. Men jag tycker det är tråkigt att det inte är fler partiledare som diskuterar frågan. Det här är en viktig fråga. Det handlar både om att landsbygden är nyckeln i den gröna omställningen, och det handlar om jobben. Utan jobb i Ludvika, i Krokom eller hemma i Marum utanför Värnamo så har vi ingen landsbygdsutveckling. Och därför så är det sänkta kostnader för företag, god infrastruktur och tillgänglig service som är A och O. Mm. Faktum är ändå att urbaniseringen i Sverige är snabbast i EU. I hälften av kommunerna i Sverige så minskar befolkningen. Vad beror det här på? Ja, för det första är det ett stort problem, och det är problem både för storstaden som får bostadsproblem, som får vårdproblem kan vi höra om här i Stockholm till exempel. Och sen är det ju ett otroligt problem för landsbygden, för det gör ju att servicetillfällena försvinner. Men vad beror det på? Urbaniseringen finns, det vet vi. Men samtidigt så måste man ju säga, jag som bor verkligen på landsbygden i Norrlands inland, att när vägen går upp till knäna med hål, när lanthandeln försvinner, när macken läggs ner, då är det inte lätt att stanna kvar. Men det är ju därför vi också tillför 371 miljoner i landsbygdsprogrammet, just för att stötta den utvecklingen, att bredbandet kan komma. För det gör ju också att flera företag kan etablera sig. 371 extra miljoner satsar Socialdemokraterna. Är det inte bra med mer pengar? Jo, det är bra att man satsar på landsbygdsprogrammet. Det var ju en av våra profil- och prioriterade områden i budgeten. Däremot så gör ju Socialdemokraterna här en tankevurpa. De lägger drygt 300 miljoner på landsbygdsprogrammet, men bonden själv får betala det genom höjd handelsgödselskatt och höjd slakteriavgift. Dessutom en kilometerskatt som skulle slå hårt mot utvecklingen i Norrlands inland. Vad säger du om det? Ja, jag kan säga så här för det första, Annie Lööf, har du svar på hur vi ska inte få kadmium i jorden till exempel? Vad är ditt förslag på styrmedel där? Därför att det är ju därför vi gör det. Vi vill klara både miljön och jobben. Och då måste man ställa om. Och sen är det ju så också att även bonden och alla andra företagarna behöver bredband, behöver servicen. Så min fråga till dig är ju, vad ska ni minska på nu när ni sänker 371 miljoner i landsbygdsprogrammet? Vad ska bort? Det är viktigt att komma ihåg att decennier av socialdemokratisk flyttlasspolitik och centralism har ju gjort att vi ser de här hålen på de jämtländska vägarna till exempel, som du tog upp. Det vi har gjort sedan 2006 är nästan att fördubbla anslaget till enskilda vägar. Förra året fick vi igenom en bredbandsmiljard för landsbygden. Och sedan vi kom till makten 2006 har vi nästan fördubblat stödet till kommersiell service som lanthandel eller mackar. Och jag är den första att erkänna att det tar lång tid att förändra en urbaniseringstrend.
Men vi måste satsa på servicen, på infrastrukturen, på bredbandet. Det är så vi kan vända både för den enskilde bonden men också för turistföretaget eller för vårdföretaget som finns på landsbygden. Mm. Nej, jag håller helt med. Alltså, man får ju aldrig glömma allt det landsbygden har och kan vidareutveckla. Och till exempel besöksnäringen, när människor väljer att lägga sina viktigaste timmar, vilket är ju sin semestertid, på orter som kanske Åre där jag bor, Österlen i Skåne, Skärgården eller varför inte Gotland. Det är ju jätteviktiga arbetstillfällen, så där håller jag ju helt med. Ja, ni är överens om då att det ska satsas på bredband, infrastruktur, på servicen, på jobben. Vad är det för skillnad då på er landsbygdspolitik? Problemet är ju att Socialdemokraterna inte berättar om hela receptet. Man säger vad de satsar på, men man säger inte hur det finansieras. Satsningarna som de gör finansieras genom 30 miljarder ökade skatter för bonden, för turistföretaget. Turistnäringens egen organisation går ut och kallar Socialdemokraternas politik för en dubbelstöt mot turismen. Fördubblade arbetsgivaravgifter för unga, en fördubblad restaurangmoms, för att bara ta två exempel. Mm. Men om jag då får säga, så de här... Det här har ju inte skapat jobben. Det finns ju ingenting som än visar att det här har skapat jobben. Vad vi tänker göra med ungdomar, det är ju att ta dem som faktiskt är arbetslösa och hjälpa dem att komma in i arbete, inte göra det generellt. Och det gör ju också Annie Lööf, att när det är individen som lyckas, så lyckas alla. Det ni nu gör, förmodligen i höstens budget, är att ni gör det 3 gånger så dyrt med arbetsgivaravgiften till unga människor. Den kommer nu vara nere för dem under 23 år med 10% om alliansen får igenom sin budget. Den vill Socialdemokraterna tredubbla. Det innebär mycket för den lilla skidcaféet i Åre, men det innebär också väldigt mycket för skidanläggningen, den stora i Åre. Mm. Utöver de satsningar vi har gjort för att sänka kostnader så har vi ju bland annat också pekat ut Kiruna, Skärgården, men också Åre i det här fallet som pilotdestinationer för att utveckla turismen. Så man behöver både stärka och främja näringslivet men också sänka kostnaderna. Men här talar ni om turism. Det är ändå så att klyftan mellan stad och land ökar. Det blir svårare att klara skola och omsorg i kommuner som avfolkas. Vad ska ni göra åt det? Ja, ett gediget kommunalekonomiskt utjämningssystem är grunden och där har ju alla partier i riksdagen arbetat för ett utjämningssystem som nu kommer att träda i kraft vid årsskiftet. Är du nöjd med det? Nej, det är jag inte och det är, vi socialdemokrater är ju inte nöjda. Och det, vi är nöjda med att vi äntligen har kommit fram i systemet, för det har ju faktiskt tagit 2 år från den parlamentariska gruppen där alla partier var eniga. Men systemet ser ju inte ut så nu, utan nu väljer man ju, och du stödjer ju det som jag är otroligt förvånad över, den moderatmiljard som ska alltså gå till de 10 rikaste moderatstyrda kommunerna. Det skapar inte samma förutsättningar för landsbygd som för stad, Annie Lööf. Så där är jag väldigt förvånad över ert ställningstagande. För att ha råd med förskola i en mindre glesbygdskommun så är det otroligt viktigt att det nya systemet kommer på plats. Vi uppdaterar den så kallade barnomsorgsmodellen som har hakat efter. Och för att få igenom det utjämningspolitiska systemet så var det viktigt att göra det här tillägget. Så är du beredd att kompensera de rika kommunerna i Mälardalen? För trots att vi gör den förändringen så innebär detta system en större överflyttning från större städer till glesbygden. Och det är jag väldigt stolt över som centerpartist. För det innebär mer likvärdiga villkor i hela landet. Mm. Och där var vi också eniga, men vi är ju inte eniga om 1 miljard till de rikaste kommunerna. Där är vi inte eniga. Och det får bli sista ordet i den här debatten. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack, tack. Tack så mycket.